Det blir bra. Är du verkligen säker på det? Det känns inte som ditt go-to-räck, det blir bra. Så är det dags att åka ut på första Inshore-fiskedagen. Ja, dag ett helt enkelt. Dag ett, ja. Jag kolla, nu ska kissarna få mat. Den blir angreppet. Ja. Kom igen, fisk! Gott! Nice platform. Nej! Nej, nu har jag rätat upp honom igen. Hur kan det ut det? Där han landar. Det här är bra kok. Pep. Ja! Oh! Oh! Det var en rätt lös bombs där. Oh! Snyggt, Johan. Vad var det för något? Skipjack. Kolla på han. Ja, jätte. Happy fish, happy fisherman. Captain. Så, då har vi betat upp här. Yes, jag hoppas på en rooster eller något annat gött. Åh, Johan! Det var inte många sekunder innan det smällde på det. Wow, där kommer den. Så jävla mäktigt. Nu fällde han upp. Så jävla cool. Ja, fick du han illa? Nej då. Sätter du klockan inte? Fan vad läcker den är! Fan så mäktig! Kom hit, tända sig den här! Ja! Håller du den som en baby bara? Grymt, Johan! Mäktigt! Riktigt mäktigt! Ja, jag måste se! Nej, vi var inte med nästan! Jag hade inte! Får du någon bra video? Den här får jag bort. Johan. Du är förlåten. Alltså vänder de precis när jag skulle kasta. Oh! Där var något större va? Det gäller ju bara att koka en, sen har man ju gjort det. Den tecken var nice! Det var jävligt nice. Och det är lite bättre grejer där. Oh nej, där gick han. Ja! Oh! Yeah. Oh, det är så jävla starkt! Sjukt! Jag har ingenting på den, den är helt... Ja, den är stor, ja, det är den största. Den är fet. Fy fan. Woo! Nice, captain.
Ja. Tack. Nu bara filmar den lite så. Den ser snygg. Woop woop. Smälter du kameran? Nu kommer han. Ja. Coolt. Coolt. Jag vet inte vad det är. Baby Jack! Han låter som en hund. Han är en gris. Det är en gris, ja? Bye bye! Vilken chef han är, sant? Hej, Johan. Kolla in Hemingway.